Hej på er och välkomna! Idag ska det bli hudvård. Jag har beställt hem massa hudvård för typ en hel hudvårdsrutin. Men det är en twist. Detta är bara koreansk hudvård. För till er som inte vet så är liksom Sydkorea hardcore inom alltså hudvård. Dels väldigt sjuka ingredienser, men bara generellt deras hudvårdsrutiner är verkligen on top of the game. Alltså de har ju typ 20 steg, de gör det här varje morgon och kväll och jag fattar inte hur de klarar av det. Men man ser ju på deras hud att det fungerar. Så att idag ska jag göra en hel hudvårdsrutin med koreansk hudvård. Och det blir liksom som en first impression också. Det är det som jag tycker ska bli så himla kul. Så jag tänker att vi ska börja med att unboxa den här paketet. Och se lite vad jag har beställt. Så det här är Micen Egg White Bubble Cleanser. Det står så här i beskrivningen. Den här löddrande rengöringen, jävla jobbigt att säga, är förmodligen en av de mest kända inom K-beauty. Den ger ett härligt fluffigt lödder och löser effektivt upp makeup, fett och orenheter i porerna utan att lämna huden torr eller stram. Och den innehåller då äggviteextrakt som är rikt på protein och skapar en marängliknande fylligt skum. Nästa så har vi från Benton Aloe BHA Skin Toner, cruelty free märke. Om den här så står det att den är en av de populäraste toners inom K-beauty för att den effektivt men skonsamt motverkar och lindrar olika typer av hudproblem såsom akne, rodnad, yttorrhet, obalanserad hy, tilltäppta porer med mera. Istället för vatten består den av toner av hela 80% aloe vera juice och 10% snigelsekret. Usch, vilket äckligt ord. Som tillsammans verkar återfuktande, lugnande och läkande. Ja, alltså det är ju en grej i K-beauty att man ska ha snigelgrejs i hudvård. Och det ska ni få se mer av i den här videon. Jag visste dock inte att just den här hade snigelsekret i sig. Alltså det låter så äckligt. Jag köpte en sheet mask. Det är någonting som är så populärt inom K-beauty och sådär. Och detta står att, och om den så står att den förbättrar hudens elasticitet och förnyar den. Ja, det är typ det som står på den. Men den ser ut så här. Sen så har vi från Benton igen. Detta är också cruelty free då. Benton Fermentation Essence. Det som står det är att den används innan vanlig essens och slash eller serum. Så ja, jag ska använda den innan serum då helt enkelt. Och den ska klarna upp huden och förbättra dess textur samtidigt som den verkar anti-aging. Den lugnar irriterad och stressad hud samt förebygger hudskador som består av bland annat sol, extern miljöpåverkan och livsstil. Sen någonting som alla har som ett steg i sin hudvårdsrutin inom K-beauty, det är ju solskyddsfaktor. Och den här är från Misha. Det som står om den det är att den är lätt och uppfriskande solskydd i stickform för ansiktet. Motverkar att huden blir oljig i fuktiga och varma miljöer. Jag vill verkligen börja använda solskyddsfaktor i ansiktet för det är jag så dålig med. Alltså de använder det verkligen varje dag. Sen en liten rolig grej. Kolla på den här, det är en panda. Detta är en ögonkräm i stickform då som hjälper att minska svullnad och ljusa upp mörka ringen under ögonen. Samtidigt som att den återfuktar och piggar upp huden. Och sen då, till sist. Hjälp, jag är rädd. Detta är Holika Holika Prime Youth Black Snail Repair Cream. Okej. Det är en lyxig kräm från Holika Holika som innehåller 70% mucin, snigelsekret från svarta sniglar för att ge din hud ungdomlig lyster. Mucin från svarta sniglar återställer och skyddar din hud från skadliga yttre faktorer. Så vi ska helt enkelt ta och prova alla de här produkterna idag. Hur kul. Jag lägger även en länk till alla i beskrivningen. Ifall ni vill kika in dem. Vad jag nu insåg, alltså jag beställde det här så himla snabbt och nu insåg jag att
Jag har beställt produkter som inte är cruelty free. Så det är verkligen my bad. Jag skulle verkligen ha tänkt efter. Ibland är jag verkligen för snabb när jag kommer på videodel och tänker inte efter. Men det här Benton märket, det är cruelty free i alla fall. Så det misstaget kommer jag absolut inte göra igen. Nu sätter vi igång, mina vänner. Jag tror jag har tagit fram en skål här med vatten. So I am ready. Jag ska ta av mig min ring. Don't wanna destroy it. Så, vi sätter igång. Jag ska börja med deras Egg White Bubble Cleanser. Alltså det var så kul för att igår så facetimade jag med en kompis. För övrigt i 2 timmar. Men då hade hon på sig en ansiktsmask som var bubble. Och det såg så kul ut. Så nu är det dags för mig att testa. Fast då är det en cleanser. Så här ser den ut. Alltså håll lite förskjut någon ett ägg här. Jag har aldrig gjort så här i videon, men ja. Jag börjar med att blöta mitt ansikte lite grann. Ser ut som en vanlig cleanser. Luktar gott. Oj, det känns typ lite som typ maräng. När man vispar den. Men jag kan inte påstå liksom att den bubblar ju inte. Eller kanske var det här de sa var bubblet då. Den hette ju förutom Bubble Cleanser. Det känns faktiskt som att den har gått in i porerna. För att, alltså, det jag vill med mina rengöringar, det är liksom att de går in och tar bort pormaskar. Och det typ upplever jag mest att typ skrubbar gör. Och inte så mycket typ såna här skumaktiga och typ gelaktiga cleansers. Men den här, den har verkligen gått in och tagit bort alla pormaskar så att min näsa och typ här, alltså det är så lent. Så att jag är verkligen jättepositivt överraskad över den här. Kul! Tydligen så var äggvita en perfekt ingrediens. För himla bra. Nu går vi in med den här tonern. Oj. Förlåt. Oj, vad intressant. Den är typ lite gelaktig i konsistensen. Den är liksom inte en vattnig toner. Weird. Jag gillar ju med hudvård att känna mig återfuktad. Det är någonting som jag värderar högt i mina produkter. Vad jag känner med den här är att den har typ mattat huden lite. Jag har ändå fått ett lyster. Ser ni? Jag brukar göra så, alltså när jag vet att jag ska använda en ansiktsmask så brukar jag rengöra och ta toner. Sen går jag in med masken. Så då tänker jag att vi gör så nu. Sen så låter jag alltid kladdet ligga kvar och att huden absorberar det. Och sen så fortsätter jag med krämer och sånt där. Det står till och med här också att det är snigelgrej i. Alltså vad 17 är det med detta? Här har vi masken. Det är alltid lika svårt att hitta öppningarna på dem här. Nu kommer en katt upp här också. Alltså det är liksom, jag är fulltime mom. Alltså ragdolls, de är verkligen så att de vill inget annat än att vara med den. Sitter jag på toa och då ligger han på mina fötter för 17. Duschar jag? Ja, men då står han utanför duschen. Sitter jag vid datorn, då ligger han på tangentbordet. Det är liksom a never ending story. Alltså den har seriöst alltså luckor för ögonen. Så jag vet inte om ni tänkt typ så att ifall man vill gå och typ lägga sig ner och ta det lugnt, så kan man lägga på de här. Men då ses vi då om 20-30 min. Jag googlade på Mitomo-märket och det verkar som att det är japanskt. När jag beställde från Lyko så gick jag in på deras sida för K-beauty. Något jag bara vill slänga in här för att det är en del av min hudvårdsrutin, det är att jag använder de här. Detta är en roller för ansiktet och den är gjord av rosenkvarts. Jag brukar ta en lilla och bara så lägga runt ögonen. För att den har ju varit i kylen då. Och ett nytt tillskott, det är den här. Det är också gjort av rosenkvarts. Den liksom tar bort också puffiness i ansiktet så som den andra. Den har jag också haft i kylen. Jag tycker faktiskt att de här är riktigt nice. Men jag tyckte verkligen att masken var återfuktande. Det tycker jag verkligen. Så alltså jag är lite så här att jag känner väl inte av jättemycket skillnad på just sheet masks. Jag tycker att alla är rätt samma. De återfuktar. Så att jag är nöjd ändå. Min hud känns fin och len. Men det är väl inte riktigt så att jag skulle köpa den igen. För att jag kände så här: wow, den här var så bra. Det är liksom inte så. Jag tänker att vi tar den här sunscreen-grejen. Den har SPF 50. Luktar inget speciellt. Och det är en sån man skruvar upp helt enkelt.
den var lätt att lägga på. Det var liksom inte så här en fail grej liksom att den inte lämnar av sig någon produkt. Utan det gjorde den. Den känns inte klibbig. Den här ska bli väldigt kul att använda liksom över en längre period och se hur det känns så. Nu går vi över till den här Panda's Dream So Cool Eye Stick. Jag undrar typ ifall den har typ så här att den kommer kännas typ lite kall. Ja, den här var också bra att den lämnade av sig produkt. Det var liksom inte så att den att det inte hände någonting. Känns inte klibbigt eller någonting. Nej, jag känner ingen cooling alls faktiskt. So cool. Vart är coolet då? Jag känner inte så här, wow, vad bra. Ja, vi får se med den här. Jag får testa den flera gånger. Men sen så som sagt, det här märket var ju tydligen inte cruelty free. Så att jag kommer inte köpa om den. Men jag tänker att jag ska lägga in den i kylen. Nu går vi över till Benton. Firmination Essence. Alltså det är så krångligt. Så krångliga ord. Och den här hade ju lite snigelsläm då. Så jag fattar egentligen inte så här skillnaden på alla grejer. Med serum och essens och sånt här. Jag lägger på lite bara typ. Men det här är något essens, vad det nu är, som man lägger innan serum. Serum upplever jag är mer lite så här oljeformat liksom. Medan den här är lite vattnigare. Ja, allting har luktat väldigt så här neutralt. Det är inte så här starka dofter. Alltså ser ni vilket glow jag börjar få här? Uff. Och det är liksom inte så här kladdigt på huden, utan det har liksom sjunkit in och gett mig ett glow. We love that! Och nu till den sista saken som jag är livrädd för. Black Snail Repair Cream. Alltså den är rätt bougie. Guldförpackning i all ära. Fick till och med en liten spade till. Jag är typ rädd att den här ska lukta äckligt. Nej, den luktar jättegott ju. Luktar typ som Carls... kräm han lägger efter att han har rakat sig. Ja, men den här gillar jag. Det luktar gott. Okej, ska vi bara lägga på då? Alltså det är en vit kräm. Nu hoppas jag verkligen att den här ger mig mer glow än vad jag någonsin kommer kunna få av något annat. Åh, den var typ lite kall. Och det är liksom, alltså de har ju inte stått i kylen eller någonting mina produkter, utan de har liksom varit i ett paket liksom. Den var lite cooling. Ja, Panda. Feel the pressure, feel the pressure. Alltså min hud, den är så len. Alltså det är helt sjukt. Jag känner mig så återfuktad att jag vet liksom inte vart jag ska ta vägen. Wow, och den här krämen. Alltså den är bara så len, men den är inte klibbig. Och den luktar så fräscht och den sjunker in i huden. Men alltså, snigelsekret i all ära. Ser ni? Det här. Alltså detta glowet alltså. Alltså min hud, den är lenare än alltså en bebisskärt liksom. Och det är inga pormaskar överhuvudtaget. Alltså det är så lent. Så tråkigt dock att jag inte kollade upp det här med cruelty free. Alltså jag slarvade till det rejält. Men det jag kan ta med mig efter det här är i alla fall att Benton och Myson är cruelty free, men jag slarvade till med det, så det är lite tråkigt, men ja, alltså det är så tråkigt liksom att nu, för den här krämen, jag tyckte att den var riktigt bra, och jag vet nu, just alltså med de här märkena, jag försökte leta upp för det här märket och masken och solskyddsfaktorn, men jag hittade ingenting om dem. Så att är det så att någon av de här är cruelty free, let me know in the comments, för då blir jag jätteglad. Men det är så tråkigt typ när exempelvis den här, alltså den var så himla bra och jag är typ fortfarande i chock över hur bra den är. Men sen så liksom är den inte cruelty free. Det är så fruktansvärt tråkigt för att det är liksom så himla enkelt att ändra om hur man testar sina produkter. Och då är det så tråkigt typ att folk fortfarande är fast i att de insisterar på att testa på djur. Det är verkligen inte okej när det finns tydliga andra sätt att göra det på. Men folk typ bara skiter i det. Är det så att ni tyckte om den här videon där jag testade hudvård från Sydkorea, ge den här videon en tumme upp och kommentera här nere. För då blir jag jätteglad och kan jättegärna göra fler sådana här videos. Och kanske en till video när jag testar smink. Eller att jag testar hårvård. Jag kan verkligen gå an i någon med det här. Men i så fall till nästa gång så ska jag kolla upp produkterna bättre. Det här beställde jag verkligen i all hast en söndagkväll.
Så att det ska jag tänka på. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!